och välkomna tillbaka till del två i den här musikteorikursen. Först ska jag säga att det här som jag säger i de här videosarna är inte den fullständiga sanningen enligt någon, tror jag. Det finns en uppsjö av olika musikteoretiska skolor och musikteoretiskt tänk. Och det finns en jättebra video av RM Neely om musikteori och musikteoris historia som jag kommer länka, som jag rekommenderar att ni tittar på. Den är inte heller nödvändig att titta på. Och det här jag säger nu, det är inte heller nödvändigt att komma ihåg allting för att kunna improvisera. Men det är bra att känna till de här sakerna. Framför er så ser vi nu kyrkotonarterna. Och det här har ni säkert sett förut på någon musikteorilektion kanske. Munkarna Gregorius och Gregorianerna och så vidare. Jonisk skala, dorisk, frygisk, lydisk, mixolydisk, aeolisk och lokrisk. Och vi kan börja med att lyssna på dem bara. Det där kanske inte säger oss supermycket. Varken lyssningsmässigt eller visuellt. Men vi kan ju komma ihåg att mellan tredje och fjärde tonsteget så är det ett halvt tonsteg. Och mellan sjunde och åttonde tonsteget så är det ett halvt tonsteg. På den doriska skalan så har ju inte det här halva tonsteget flyttar på sig, utan det är nu mellan andra och tredje. Mellan, vad blir det där? Sjätte och sjunde. I den frygiska skalan så är det halva tonsteget mellan första och andra. Och mellan femte och sjätte. Det här kanske säger fel. Ni får leva med det. I den lydiska skalan så har vi första halva tonsteget mellan fjärde och femte. Och mellan sjunde och åttonde. Mixolydisk, då har vi mellan tredje och fjärde. Och mellan sjätte och sjunde. Aeolisk, mellan andra och tredje. Och mellan fjärde och femte. Och lokrisk, mellan första och andra och mellan fjärde och femte igen. Ja. Ni får leva med det. Men om vi scrollar ner här så ska jag visa. Det här tycker jag är lite enklare sätt att tänka på det. Nu har vi alla kyrkotonarter här med början på C. Vi lyssnar på det en gång. Nu låter det ju helt annorlunda, eller hur? Nu är det inte bara att vi spelar samma toner, utan vi spelar olika tonaliteter.
Det jag tycker om att göra när jag övar, och när jag övar mina skalor, det är att spela C-dur. Och sen istället för att hoppa enligt kvintcirkeln till F-dur till exempel, så spelar jag sen C-dorisk och C-frygisk och C-lydisk och mixolydisk och aeolisk och lokrisk. Och sen kanske några andra skalor också som är bra att kunna. Och nu tänker ni att, ja men, jäklar vad jobbigt. Det där orkar jag aldrig. Men om vi tittar på det här. C-dur, inga förtecken, lätt. C-dorisk, två B-förtecken. Vilken skala har två B-förtecken? Vi kan kolla på kvintcirkeln, eller så kan vi räkna våra ramser. Frosten bestal. Det är alltså bäst dur som har två B-förtecken. Och vad skulle hända om vi skulle ta tonen innan här som ett bäst? Då får vi en bäst durskala, men om vi börjar här. Så får vi en C-dorisk skala. Och det stämmer ju. Om vi kollar på den här igen. Att den doriska skalan är på andra tonsteget i den joniska skalan. Frygiska på den tredje. Så om vi tittar här nere. Vi kan antingen räkna förtecknarna. Se att det är fyra stycken. Fyra stycken ben. Och få fram vilken starttonen är. Eller så kan vi räkna vilken ton har C som tredje tonen i durskalan. Jo, det är astur. Och nu tänker ni att det kanske finns många, men det finns bara en ton som har C som tredje ton i durskalan. Lydisk, det är en vanlig G-durskala. Mixolydisk, det är en vanlig F-dur. Aeolisk, det är S-dur. Och lokrisk, det är D-dur. Så har vi en durskala. Genom att öva durskalorna så kan vi hämta otroligt mycket information. Genom att öva alla kyrkotonarter kan vi hämta ännu mer information. Men vill ni inte och har ni inte tid, så är det i alla fall bra att ni har tittat på den här videon, så att ni kan börja tänka lite grann på det här sättet. Lycka till nu! I nästa avsnitt så ska vi kolla på en jazzstandard och se hur vi räknar ut vilka toner som vi kan spela. Tack och hej!